God morgon på er och välkomna till andra vloggen för den här Palma-resan. Jag är ju nu utomlands och passande nog så har jag ett samarbete med Aerolo. Och Aerolo är världens första e-sim-affär som löser problemet med att slippa få dyra roamingavgifter och att stå i kö på flygplatser för att köpa lokala simkort. Och med Aerolos e-sim kan man ladda ner och installera digitala datapaket från över 200 länder och regioner, och man kan koppla upp till dem vart man än är i världen. Och jag har även en rabattkod och det är Mrs. Bell 3 som ger er 3 dollar rabatt på varje nytt köp, och jag kommer även lägga en länk i beskrivningen så kan ni gå in där väldigt enkelt. Och ska ni utomlands då snart, då kan ni bara använda Aerolo och min rabattkod. Och nu ska jag ta och visa er hur man faktiskt gör med Aerolo. Första steget är att ladda ner Aerolo, och det gör man ju på App Store. Och när man kommer in i appen så finns det en massa olika länder att välja mellan, och jag sökte upp Spanien. Och sen så valde jag en plan, jag använde min rabattkod och sen så gjorde jag köpet helt enkelt. Och sen så följer man bara instruktionerna i appen, det var supersmidigt och enkelt och gick väldigt fort. Och på inställningen så namngav jag mitt eSIM Spanien eSIM. Som ni såg så var det supersmidigt att installera. Och vad jag tycker är väldigt bra med Aerolo, det är att i och med att det är digitalt så blir det ju mer miljövänligt, då det inte blir några förpackningar som slängs. Och att man både sparar pengar och tid genom att man slipper de här dyra roamingavgifterna, och man slipper stå i långa köer på flygplatser för att köpa ett simkort. Glöm nu inte min rabattkod, Miss Lisabelle 3 ger 3 dollar rabatt på varje nytt köp, och det finns en länk i beskrivningen. Glöm inte att gilla och prenumerera och kommentera och hela köra. Viktigt att prenumerera i alla fall. Det ska jag säga, för då missar ni ingenting. Nu drar vi upp gardinerna. Idag ska det bli en jättesolig dag. Alltså det ska vara 30 grader, strålande sol. Och det är vi redo för. Alltså så trevligt, så trevligt. Igår så var det ju 30 grader fast det var lite molnigt. Men alltså, jag fick bränna ändå. Alltså, det var inga problem på den fronten, ska jag säga. Så jag undrar hur det blir för mig idag. Jag har slängt på mig bikini. Den här t-shirten köpte jag, den får många frågor om. Den köpte jag på Zara på Kreta. Och den är skitnice i urringningen, så har man liksom en bikini så. Very cute. Och så har mina shorts från Brandy. Det är lite ändrad roll på mig och Carly idag. Igår så kunde inte Carl få upp mig ur sängen. Idag kan inte jag få upp Carl ur sängen. Nej, uppe. Du är inte uppe, du är vaken. Det är skillnad. Upp och hoppa, lägg inte och dra dig. Vi måste fånga dagen. Alltså idag blir det också kepsdag, för att mitt hår är så äckligt nu. Och jag ska äckla ner det ännu mer idag. Det kommer bli så svettigt. Så att jag har tofs idag. Och keps. Och sen... efter den här soldagen så ska jag duscha mitt hår och tvätta. Och det ska bli så nice och härligt. Den här beta-karotenen, den vågar vi ju inte ge oss på idag, vet ni. Det är en sak som är säkert. Ja. Yeah. Man blir jättebrun. Eller den ska liksom, det är liksom beta-karoten från morötter. Så man bara, ja. Återigen, nu har jag på att fylla upp min flaska. Alltså, den är så bra. Jag är så fascinerad. Min älskade flaska. Alltså igår tänkte jag nog att det var 30 grader och vattnet höll sig kallt hela dagen. Det är den här. That's impressive. Vi har hittat att varsina platser. Solen börjar kika fram. Klockan är, vad är nio. Lite oklart vad som händer med den här solen. Det ser säkert inte se ut. I väntan på att solen ska komma fram så ska vi gå åt andra hållet, för vi har gått bakåt, alltså vad blir det? Vänster när man kommer ut från hotellet. Nu ska vi gå höger och spana lite, kanske köpa någon dricka och sådär. Men grejen är att luften ska vända sig, för det är ju moln här. Men... luften? Vad säger man då? Vinden ska vända sig så att molnen åker iväg om typ en timme. Så att vi håller tummarna. Ja, typ. Om vi har tur, exakt. Där ser ni att där är det helt klart, ni ser där bakom. Så allt det här kommer åka hitåt. Carl har hittat hotellet de bodde på när han var här. Den. Nu ska vi sticka till ett pokeball-ställe i närheten. Pokémon.
Pokémon-ställe, exakt. Mm. Vi kollade lite först på ett annat, men de hade inte glutenfritt, utan det var friterad kyckling. Men det här stället, de har bara plain chicken. Så det ska vi äta. Här har vi pokebowlen. Jag fick till och med glutenfri soja. Gud, så nice. Det är klart, det tog likadant. Fast du har teriyakisås, den tog jag bort. Och så har jag chili mayo istället. Kan du ge en recension på maten? Var det gott? Ja, det var gott. Du var lite skeptisk innan vi gick hit. Nej, jag var bara skeptisk, va? Nej. Ja, till pokeball. Nej, men jag har aldrig ätit det. Alltså, jag har typ bara ätit från dig. Tiden. Det är första gången jag käkar en egen. Ja. Very good, very good. Så sjukt, vi gick till den här stora matbutiken nu. Och alltså, folk lämnar sina hundar lösa utanför bara. Så det låg en chef där och den hade ju varit i något rejält slagsmål. Och den var bara trevligt. Men den låg där utanför dörren och väntade på sin matte liksom. Och så var en annan liten hund också som låg och inväntade sin matte. Alltså har man ju inte något koppel, har man ju snurrat fast någonstans. Så att ändå imponerande vad duktiga bovarna är. Gud, vad är det här? Finns det några mantabletter kanske? Det är bajstabletter. Ja, det är plåster. Ja, plåster ja. Ja, vi ska plåster Karla skogsgav. Ja. Mordor is coming. Ja, det är vågor idag. Nej. Oh, det är varmt. Det är mycket varmare vatten för oss känns som. Igår var det riktigt kallt. Eller alltså riktigt kallt, det var det inte. Men... Nej, det är varmt idag. Det är, det. Det är varmt i alla fall, konstaterar jag. Jag ska bara lämna min mobil. Nu ska jag smaka den här. Se vad det är för tokigheter. Ja, kom igen nu solen. Hjälp oss. Hjälp oss out. Ja, det luktar verkligen rosé på. Ja, alltså. Den var inte så kall. Jag sa det alltså. Inte det godaste. Kolla vilka roliga man kan köpa. Då får man liksom till en drink. Jag vill ha en sån här. Ja, det är mandarin, absolut mandarin. Den vill jag ha. Jag ska se om jag kan få fram en rom. Hur var din rom och kolla? Va? Var den god? Ja, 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 ja. Jag ska smaka min nu. Ja, den var god. Klockan är nu 20:05. Vi är tillbaka på rummet. Nu så ska jag hoppa i duschen. Jag ska tvätta hår och allting idag för att det är så nasty under. Den här kepsen vet ni. Det ska bli så nice att få tvätta av sig. Ta fram schampo. Alltså schamponera mitt stackars hår. Här har vi min necessär fylld med mina hårprodukter. Jag ska ha hårinpackning och hela köret. Alltså gud så härligt. Det behövs. Jag vågar nästan ta av den här. Alltså, det är så lökigt. Och sen, vi har inga speciella planer för kvällen. Jag vet i alla fall att jag vill gå lite längre bortåt och ta någon bild. Det hade varit trevligt. Få en liten fin bild. I någon trevlig outfit. Typ det. Karl, har du någonting du vill göra ikväll? Nej. Nej. Inte idag. Inte idag? Nej. Har du något att göra någon annan kväll? Alltså det finns ju inte jättemycket typ, vad säger man, uteliv. Oj, här vi är. Utan det är väldigt lugna gator här. Vi har ändå gått en bit bort, men det är samma egentligen. Tidigare, alltså typ om vi var, när vi var på Kreta, då var det ju mycket mer på gatorna liksom runt om. Än vad det är här liksom. Men samtidigt, vi är inte här för att festa, utan vi är verkligen bara här för att chilla och liksom lite rehab, vet ni, det är det vi behöver för våra själar och sinnen. Det är det vi är här för. Och, alltså pokebollen, min mage klarade av den. Alltså, hur nice att jag vill verkligen tillbaka dit någon mer gång den här veckan. Alltså, det var så gott, verkligen.
Och det var så nice att det var liksom en kyckling som var inte friterad liksom. För det klarar inte min mage av. Nej, så att, alltså nice att min mage klarade av det. Jag var lite tveksam, men jag tänkte så här, men vi provar och ser liksom vad som händer. Jag har ju liksom inte celiaki, utan jag är bara väldigt känslig för gluten. Min mage klarar inte av gluten liksom. Men det är inte celiaki jag har liksom. Så det är inte så att jag dör om jag får i mig gluten. Men sen min mage mår ju p när jag får i mig gluten liksom. Så väldigt, väldigt fint. Det här och färgen. Ja, men det sa jag ju. Precis. Ja, alltså jätte, jättefin. Så där, nu är jag färdigfixad. Här har vi the look, så att säga. Ett par shorts och ett linne. Alltså, kolla vad fint. Den här byggnaden. Ser ni på det? Här har vi fotat lite. Nice, va? Ska inte du ha någon bild här? Ska jag ha bild? Någonstans. Jag kan inte ta bilder, det är stel. Ja, fattar. Vi får visa min outfit. Jättefint väder. Ska vi gå mot middag nu eller? Ja. Ja. Det är gött att ha det gjort det med. Mm. Good, good. Är det måndag idag? Ja. Glas. Du får smaka. Var den bra? Ja, helt okej faktiskt. Det var länge sedan jag drack maskmjöl. Det finns ju inte någonstans. Ja, den här var bra. Satt i halsen. Den var bra. Carl och jag har haft en diskussion idag. Gällande palmer. Flätar de palmerna eller ser de ut så naturligt? Carl säger... Det sa jag inte. Jo. De skalar upp dem. Ja, de och flätar dem. Skalar palmerna så att de ser coolare ut. Flätar gör de. Jag tänker ju att de ser ut så naturligt. Ja, skriv i kommentarerna om ni vet svaret. Förmodligen är Carl som har rätt, för han har alltid rätt när jag ska argumentera med honom. 50 olika sorters palmer. Så är det. Det kanske finns en som är så. Vem vet? Klockan är ungefär 10:30. Jag ska ta bort mitt smink. Vi satt på alltså matställe, bar typ. Men så är det dåligt med barer här. Alltså... Och typ där vi satt var det bara äldre människor. Men då hade vi gått så långt att vi bara såhär, nej men nu sätter vi oss här och jag håller på att kissa ner mig också. Så vi bara, nej men det här får vara liksom. Nej, men vi satt och jag tvingade Carl köra, jag har aldrig. Gamla gubben fick köra, jag har aldrig. Det var lite kul. Men nu så håller jag på att ta bort sminket. Alltså jag måste duscha av mig för att det är så lökigt. Verkligen, alltså jag är lite allergisk mot att... lägger mig i sängen och är helt äcklig. Carl har redan bröllat ut sig där. Vloggen fortsätter imorgon. Det gör den minsann. Vi hörs imorgon. Godnatt på er. Jag glömde ju minsann kameran. Vi har käkat frulle. Jag har försökt dricka kaffe här. För att få igång min stackars mage som är... Den är... död. Det är ju alltid så när vi är utomlands. Alltså den... Skulle vi upp? Ja. Men nu klickar... Dessutom in i fel hiss. Kom. Vi gick ju dessutom in i fel hiss. Nu måste vi åka upp igen. Aha. Men den går inte hela vägen upp, Majsa. Det är lite som din jävla Lisa. Men de kommer ju undra nu när de... Hör du inte min diss till dig? Nej. De hör den på kameran. Oj då. Dissar han mig. Men hallå, nu kommer de vilja gå in här. Ja, får vi... Vi får stanna kvar. Kolla mina strån här. Alltså ni ska se det här. Wow. Kolla. Poolen här uppe. Med den här vyn. Och det är inga moln idag. Gud så nice.
När vi var på Kreta i sommar, då blev Carl biten i benen 2 gånger av någon firre när vi badade. Jag är lite rädd. Och alltså när vi snorklade, då var det firrar som verkligen, alltså jag blev rädd för de verkligen följde efter mig hela tiden. Det var ovanligt, alltså de är skitnära. Ja. Kunde man se dem på videon? Jag vet inte. Vart gick de? Where are they? Jo, kolla, man ser dem. Där är de, firrarna! Nice. Vi diskuterade ju palmerna. Där står det. Vilket ger palmerna ett mer exotiskt utseende. Mm, han frågar dem. Det stör mig att du alltid har rätt. Kolla min Google, han vet så mycket om allt. Medan du men, kommer du ihåg vem som var på Paris Hotel 2019? Nej, det är inte sant. Vettigare saker. Nej. Jag lagrar vettigare saker. Jag kan mycket om böcker och hästar. Och djur. Jag kan mycket om Mount Everest. Jag kan mycket om späckhuggare. Ja, men det är för att du är autist. Mina specialintressen. Ah, ja. Ett poäng till Carl då. Månen har kommit, kolla på det. Det är kallt i den här podden, ska jag säga. Riktigt kallt. Det är inte som havet. Havet var 27 grader. Ja, det var jättevarmt i havet. Kära små vänner, så är klockan 2:50. Det är molnigt nu, så att vi har varit uppe nu och duschat av oss och sådär. Och så ska vi gå och leta upp något ställe där vi kan äta något lätt typ. Vi ska se om vi hittar någonting. Det är lite svårt att hitta något till mig så att säga. Och sen på vägen tillbaka så ska vi köpa med lite snacks och så inför ikväll. Första avsnitt på Kompani Svan har släppts. Och det... Ska ni veta fun fact, det har de spelat in i Karlskrona. Jajamän. Så det ska vi kika på. Är de i marinen eller vid ja, marinen? Det är det. Ja. Spännande, så det ska vi se ikväll. Det är det. Ja. Ja, alltså vi var med om det sjukaste ovädret precis. Vi sa ju det på hotellrummet, så ja, men det kommer nog börja regna lite så. Och så sätter vi oss här på ett ställe som hade tak då. Och så kommer det, alltså det sjukaste ovädret. Det är bara åskar och pissregnar rent ut sagt. Vi har ju aldrig... åkt utomlands tillsammans i den här tiden liksom. Så vi har aldrig varit med om oväder så utomlands. Ja, alltså det var riktigt sjukt alltså. Men vi höll oss torra. Det blåste ju en del också så att det är en... Vad heter det? Det blåste in lite regn, men vi höll oss torra. Men nu är det jättefint. Alltså det sjuka var att när det var åskovädret, man såg inte havet eller någonting. För att det var helt bara molnigt överallt. Men ja, nu är det... bättre igen och vi har ätit jättegod mat. Det var, ni såg ju, det var nachos och det var någon potatis med någon sås. Ja, det var riktigt gott faktiskt. Men alltså, jag kommer typ inte vara hungrig till middagen. Vi får äta senare. Ja, vi får äta senare alltså. Får vi göra. Vad tyckte du om ovädret? Ja, det var... Det var underhållande. Man såg ju bara hur folk sprang från stränderna och vi bara satt där under vårat lilla tak där och bara, ja... Vi har det bra, det hade inte vissa andra. Sen vissa såg man bara som gick och bara såhär embraced it. Jag är redan blöt. Jag kan fortsätta bara gå. Alltså kolla det här vattnet. Alltså ser ni bilens däck? Ja. Ja. Hör ni hur min stackars dator jobbar? För att ni ska få en video. Rymdskeppet är igång. Men hörni, jag har suttit och redigerat. Den här videon ska jag inte lägga upp idag utan imorgon. Men nu hade jag lite tid och jag kunde redigera i och med att det är tråkigt väder. Klockan är 6:50. Och nu Carl, vi ska på en jakt. Det är så här att på TikTok har jag sett massa om en butter som gör en brun. Jag har ju en sån med mig, den beta-karoten från normal. Gud, din rygg. Hoppas jag hördes i videon. Mm. Så är det när man blir gammal. Ja. Knaka ryggen. Nej, knaka. Ja,
Jag har ju en sån med mig, ish vibe. Men den här har jag sett på TikTok. Och den ska vara pissbra. Pissbra. Ska du kissa nu? Mm. Jag filmar. Det finns i en gul variant och det finns en brun variant. Och först har jag varit så insta på den, men jag ska ha den bruna. Så jag har gått runt och letat efter den. Men jag har kommit fram till nu när jag kollat på TikTok att nej, man ska inte ha den bruna, utan man ska ha den gula förpackningen. Så är det. Den bruna, den är färgad, vilket gör att den färgar av sig på alla kläder. Negativt. Den gör ju då att det är så här att man ska bli brun snabbare. Men den gula, den har inte det här pigmentet i som färgar av sig på samma sätt. Och den har SPF i sig, vilket är ösgött. Så den ska jag köpa. Superspänd. Så den får jag ha nästa gång jag solar. Jag har använt den här beta-karoten lite. Den jag köpte på normal. Nu när vi har solat. Ja, den funkar nog, tror jag. Men jag blir så sugen på att prova den här. För att jag har sett så mycket om den. Ska du... Okej, jag slutar prata nu så du får kissa. Den ska vi i alla fall köpa. Här har vi den. Det var bara en kvar. Carl såg den. Guldet i funnet. Det är Mexican style idag. Man är lite uppe så här friterade grejer. Det kan inte jag äta. Men jag hittade lite i alla fall. Jag är fortfarande väldigt mätt, för vi åt ju typ i 3:30 nästan. 3 kanske. Så att jag är fortfarande ganska mätt. Men lite i alla fall. Ja. Middagen var god. Men vi var väldigt mätta. Vi var jättemätta. Ja. Så det blev inte mycket av från någon av oss egentligen. Du åker knappt äta upp typ. Nej, du har inte heller tagit mycket. Nej, jag tog inte så mycket. Nej. Nu är det mission för igång min mage. Så jag har beställt in en iskaffe och den är jättefin. Så kolla på det här. Jag dricker inte kaffe, men jag tänkte iskaffe. Det kan jag ta. Carl tog en cappuccino. Och det är värsta typ glass i den här skapelsen. Ja, det är lite annorlunda, det är ju inte is i den. Nej, något... det är glass istället. Oh, som gör att den blir lite kall. Jag vet inte om det är glass. Den är varm. Ja, där är det varm. Mm. Det är lite kall. Men det var glass och sen är det grädde. Så vi ska se om den här... Kickar igång min skapelse så att säga. Eller jag skapar något. Nej, men jo, nu räcker det. Nu ska vi smaka. Det är verkligen glasskaffe. All kaffe är ju där nere. Du får inte drick med munnen så att säga. Det är det som är syftet. Han fick bara grädde. Det gick inte så bra att dricka, Carl. Men du har smaka. Mm. Du får dricka mer för två. Där. Där kommer det. Svep. Smakar inte efter kaffe. Nej, det är som en milkshake. Ja. Men det är gott. Där ska jag klunka nu. Kaffe milkshake. Det är dags. Vi ska kolla på Kompani Svan. Jag är så taggad på att se det här. Så nu kör vi. Mm. Let's hit it, partner. Fredrik Hallgren, han är van att ta tag i skit. Ja. I nästa vlogg så ska jag prova den här grejen jag köpte. En tanning gelin. Grej som mojsan. Vi ska också in till Palma, alltså centrala Palma stad. Gör lite shopping och sådär. Så det kommer ni följa med på i nästa vlogg. Men glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera så ni inte missar resten av vloggarna. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!